När någon med 1,5 miljon följare på Instagram skriver i sin bio högst upp "Full-time natty, part-time gamer", så är natty-flaggan hissad och man blir jävligt nyfiken. Är denna killen verkligen natty eller inte? Vi snackar om Max Taylor Lifts. Och jag måste säga så här, att bara av att scrolla lite grann på Instagram kan jag ju säga att han har en rätt jäkla schysst fysik. Så blir man lite suspect, jajamensan. Och jag tänker att vi ska gå till botten med detta. Så det finns två saker som jag vill ta reda på med denna videon. Först och främst, tror jag att han är nätt eller inte? Jag kommer bryta ner alla argument för att jag tror att han är nätty och alla argument mot att han är nätty. Och sen så kommer jag även säga vad jag tror är mest sannolikt och hur sannolikt det faktiskt är. Det andra jag vill kolla på, där om man vet hur man lyfter vikter. Är han duktig på att lyfta vikter? Och det är egentligen bara min egna lilla passion, min egna lilla hobby, eftersom att jag älskar att lyfta vikter. Och jag är lite grann av en tekniknörd. Så jag tänker så här, att vi flippar över till en video här. Det är Max Taylors senaste video som han lade ut på YouTube nu. Och så kollar vi ifall han vet hur man lyfter vikter. Och jag ska samtidigt bryta ner huruvida jag tror att han är natty eller inte. Och ifall det visar sig att det är lite otydligt, då kanske vi kollar och gör lite mer investigation. Vi börjar nu och ser. Svullen. Han är minst sagt svullen. Jag förstår att han har 1,5 miljon följare, för att han har hela pretty boy looken. Oh, I can check my my happy scale, fucking logbook. It all logs it for you and it tracks your averages too, like moving average, because that's what I used to do anyways. I would take the past 7 weigh-ins and then get the average, like moving average. So my moving average right now is 203.4, but this morning I weighed at 202.2. That was because okay, så han är inte jättetung. Men jag ska bara säga som där, vikten spelar inte jättestor roll. Vissa kan se enorma ut men inte väga så mycket, och vissa kan väga jättemycket och se små ut. Vikten är inte jätterelevant för frågan. Whenever I try to just hit my macros with different foods outside of the foods that I usually eat, my weight tends to fluctuate a little bit, because it's like different water, sodium intake and that shit, so different poops. Moving average 203.4. Yeah. Happy scale, no plug. I'm pretty sure it's free. I think I have the paid subscription, so I can be like, gives me like the monthly and 3 month chart. When you get deep into a bulk and you start getting fluffy, I mean, you get nasty pumps, but you don't look nearly as sick as you do when you're lean. True, true. So att det är verkligen som man säger, att man ser mycket större ut när man är lean. Men vi ska se också hur han ser ut nu, om han för att det kan vara rätt så intressant att veta ifall han är fluffig nu eller lean nu. Especially on camera, bro. If you get shredded and you get a good camera setup with a sick zoom lens. How much did Jeff Side wear? Jeff Side wear? You know when he was just like peeled to the fucking gills with that yellow wall and he was like hitting the check-in like a day out or some shit? How much did he weigh then? I think like 180 probably. How tall? Yeah, inte mycket. Dude, I think less. I think he weighed less. Like 160 like or something. He's like 150 right now, isn't he? Dude, Brinks, perfect example. He looks insane on any camera right now. I seen him with the booty cheek back flex. Squeezed ass back. Fucking insane. I can't. Okay, ska vi titta på hans fysik eller någonting? Properly cheese grater glutes shredded. I want it to hurt when I sit down. Yeah. Dorian, he's not working the same. I can be safe. Incline Smith, I brought it back. Fucking love Incline Smith. Way better than a free bar. Vem älskar inte Incline Smith? Incline Smith at the shit. Poäng till Max Taylor. Yeah. So you don't fucking drop her and neck and die. Is this T Grizzly? Yo, he be streaming. Oh, he does like GTA roleplay. Yeah, he's doing GTA, bro. My boy's not even. Get the blood. Alltså baserat på detta med tröjan och alltihopa, så ja, han kan vara natty, men vi får se vad som gömmer sig under tröjan senare. I'm just really not wanting to deal with injuries anymore as a lifter. Just anything to prevent getting hurt, like hopping on a Smith and not a free weight,
just to prevent, because I'm trying to train hard. If I'm training the same intensity on the free weight bench, probably going to be a lot safer on the Smith machine. 100% sant, men om man är ännu smartare så börjar man med en isoleringsövning och trycker in mycket blod i området och värmer upp leden med en ännu skonsammare övning än en Smith-maskin också. Jag kan säga så här att jag vet inte om jag har fler år på nacken än vad han har, men om jag ska köra Incline Smith så kör jag gärna någonting annat före för att se till så att rotatorkuffen är varm, axlarna är varma, allting känns rätt och man har blod i bröstet. Probably gonna feel a lot better too, and I'll get a better pump. You never know, bro. Did I tell you when I dropped the bar on my face? No. It had nothing to do with intensity, because it was 3 a.m., bro, and I went to Vasa, and it was open at like 3 a.m., and I went to go bench. I did a triple. I hit the last rep. I go to rack it. It wobbles, falls on my fucking face. Damn. That's where the scar is. You can kind of see. Bah. Fucked my shit up. That's a big fuck up. I'll send you a picture. Oh, school, it looked like I got my nasty. I'll send you a picture. Shit. Mannen, that's a battle scar. Too bad, bara att det var hans egna fuck up liksom. För att jag menar, hur mycket pride kan man ta i att du fuckar upp när du ställer tillbaka vikterna? Men that's a fucking battle scar. Bro, I didn't go to school, it looked like I got my ass whooped. My dad was so pissed because I didn't have a car. I was like, dad. Ja, men kan vi få se tekniken lite tydligare, snälla? Jag skulle säga att om man är netty så är det där ett väldigt bra utförande, för att man kunde se att han hade nog vikten på bröstet i alla fall 2/3 av rörelsen. Och man kunde se tydligt, alltså visst en liten bit i toppenläget och kanske en liten bit i bottenläget, så var det kanske inte bröstet som lyfte vikten. Men för att vara netty så är det väldigt bra. Jag kollar. Även i botten också. Det var bara toppenläget han släppte. Det där är bra teknik för att vara netty. Och då menar jag inte att netty har tekniskt sett sämre utförande. Utan det jag menar är att det är svårare att connecta med en muskel bra ifall man inte har lika mycket androgener i sig. Som till exempel någon som tar gear. Så man kan väl säga att det kanske är någonting som pekar på att han kanske har inne lite sås. Vi får se. I always feel a lot stronger when I do actually do proper warm-ups too, which is like taking your working load and just slowly working your way up. Because you don't want to just hop straight into it, because then your ass is going to be sitting on the couch sad, because you're all snapped the fuck up. Just make sure the muscles that are going to be working with the first exercise at least are warmed up and got blood in them. Wise words. Okej, han är fortfarande på bröstet, men man kan se när vikten blev lite tyngre att det är lite stelare utförande. Men det är normalt. Alltså, detta är verkligen mixat för kids. Det handlar verkligen bara om att det ska se coolt ut. Vi fick, alltså, jag hade velat se typ ett helt set, eller i alla fall 4 repetitioner för att se hans flow, se hans tempo, se hur vidare han lyckas hålla spänningen på bröstet hela vägen eller inte. Generellt sett så tycker jag att han hade bra teknik faktiskt. Jag måste ge honom det. Credit where credit is due. Det där var faktiskt bra teknik. Kane's only have like a couple racks. This one has a lot. You bail like right before it lands on you. Even if I didn't bail on time, I'd go like this and then bounce it off and then be able to bail. With the free weight situation, thank God whoever was behind me and picked that shit up off my face at 3 a.m. Alltså om man har fria vikter i en incline så kan man bara kasta ner dem framför sig. Jag har gjort det många gånger, det är inga problem. Jag vet inte vad som hände honom, men han fuckade upp rätt markant under ögat. Look at that shit, wasn't on your neck, dude. Bro, I got up, it was just numb. And then I looked down, blood. It didn't even hurt really though, because your adrenaline's kicking. Yeah, I'm so shocked. Yeah. That's like a bencher's worst nightmare. That's like the worst thing that can happen is dropping it on your face. Yeah. So it's like astonishing. Been a lot safer since then. I'm doing 2 sets on pretty much everything. On my upswing, I'm liking it so far. In the weeks after this set, I think is you switch it. Fan, han jappar mycket. Han är som mig. Like 8-week programs. Jag ska säga så här, att en av de största sakerna som jag tittar på ifall jag vill veta ifall någon är netty eller inte, det är personens personlighet. Och ofta så är det så att vissa kan ta grejer utan att få några sidoeffekter, inget drastiskt eller någonting, så man kan inte se på själva fysiken ifall personen tar grejer eller inte. Men personligheten säger mycket.
Så en person som är väldigt öppen, en öppen personlighet, är mycket mer sannolik att ta grejer än en person som är mer stängd. Alltså en person som är mer... den här typiska personen som bestämde sig för att vara nykterist resten av livet när han var 15, eller hur? Den där personen kommer ju förmodligen inte ta grejer. Medan någon som är mer öppensinnad, som mer så här, större sannolikhet. Dessutom någon som är väldigt ambitiös och målmedveten, mycket större sannolikhet att de tar grejer för att de har tydligare mål om någonstans de ska. De har mer motivation till att ta grejer jämfört med någon som mer gör det lite grann för att det är kul. Så här, inte lika stor sannolikhet att de tar grejer för att de har inte lika stort behov av det. Och sen så kan man ju också säga så här att när det kommer till fake natties så kan man ju också försöka lista ut hur vidare någon är väldigt insecure. För att om någon är väldigt insecure så betyder det förmodligen att de kommer ljuga om de tar grejer för att de är rädda för att bli dömda. 9-week powerlifting hypertrophy hybrid programs, like just making sure you're actually progressing, like on paper, if you're not tracking your movement. Alltså, lyssna, okej, så han är inne i den här progressive overload, måste tracka, måste bli starkare och så vidare. Och jag tycker det är jättebra att man håller lite koll och så vidare. Men jag ska bara säga hur jag ser på det. Om man tränar hårt, och man äter som man ska, så kommer man att bli starkare, vare sig man vill det eller inte. Det bara blir en konsekvens att man blir starkare. Så att personligen så föredrar jag att träna så hårt som möjligt och fokusera på effort. För att om man lägger in efforten och man äter som man ska, så kommer man att bli starkare som en konsekvens. Skillnaden är att om man inte jagar siffran, att man inte jagar att idag måste det bli ett PB, så kan man få bättre utförande och det är inte lika stor sannolikhet att man kompromissar sitt utförande för att nå just den siffran man vill försöka nå. Många gånger så leder progressive overload till progressive cheating. Maybe just track it at the beginning and the end, just to test and see if that program works. That's a good indication. It's a good metric to go by. Never stop, forget it if I want it. Det där är inte dåligt faktiskt. Alltså det är inte dåligt. Sen han är inte lika connectad med ryggen som han var med bröstet. Så att han var bättre connectad med bröstet rent visuellt. Sen vill jag även säga att om man kollar nu på hur han ser ut. Han ser nättig ut. Alltså han ser ut som att han har en bra nättig fysik i sin tröja. Och kolla nu liksom. Kolla liksom hur platt han är rent tjockleksmässigt. Mellan rygg och bröst och sen mage. Det är inte så stor skillnad liksom. Dessutom. Hans nacke dock är definitivt på såsen. Kolla här. Han ser nätt ut. Han ser nätt ut. Ja, okej, okay, nu ser vi. Nu tittar vi. Nu händer det. Cable pullover yeah. Or some shit. It's like everything you're looking to feel just in a machine. It's like when you're doing the cable, you're like... Han är natty. Han är natty. De som tror att han inte är natty är fucking haters. Jag tror att han är natty. Kolla på honom, kolla. Först och främst, han är mjuk, eller hur? Han är len överallt. Det innebär att han har lite extra size just nu som man inte har annars. Får vi se, kan vi hitta en tydligare bild? Ja, de är fan fega med vad de visar. Där. Kolla här. Först och främst, han har lite size här, eller hur? Men det är inte mycket size. Och det är ändå natty size. Och man kan se också att han är slät. Det innebär att om vi ser att han har 4-5 mm extra med grejer runt om armen som inte är muskler. Så har han lite extra size bara för att han är slät. För att han är off-season. Han är lite mjukare. Dessutom kan man se att han har inte det här... Han har inte trycket. Han har inte poppen som man har när man tar grejer generellt sett. Och han är platt. Alltså han har en för platt fysik. För att vara på grejer. Kan det hända att han kör lite. Att han slinger in lite tabletter där. Lite grann där. Han kanske har kört. Vem vet, han kanske har kört sin första testokur. Absolut. Men han är inte någon som har byggt sin fysik. Med anabola steroider. Han har byggt sin fysik på ett rent sätt. Man kan tydligt se det på honom. Jag tror 100% att han är nätt baserat på detta. Vi ska titta vidare på videon också. För det kan hända att det kommer fram annat. Men det här ser ut som en fysik. Som bygger på att han har en bra illusion. Det innebär att när han bara står så här, då ser han rätt så nätt ut, rätt normal ut. Men slår han en pose, då jävlar, då kan det hända att han poppar som fan och han ser ut som att han tar alla möjliga grejer. Men det är bara för att han har bra genetik och för att hans fysik poppar i en pose. Trying to feel it better and shit. Just hop in this bitch, buckle up and go. You're like fighting the balance basically. Yeah. On the cable. Man ser också hur han, alltså kamerakillen, verkligen försöker filma på ett sätt som gör så att han ser större ut. Bara i så här, hur han ramar in honom. Och vilken vinkel. Du vet att
att han har kameran lite lägre så bröstet kommer närmare kameran. Vilket gör så att armarna kommer lite närmare kameran så han ser lite större ut också. You're like trying to feel it, right? This one you just... Like I'm closing my eyes and doing it, bro. Feels so much better. Every time I think of a pullover, I just think of Dorian. He's like adamant on that being one of the staples for his back too. Mm-hmm. It's a stable movement. You can progress in it. Yeah. Training your lat in a four-inch motion. Like a lat compound movement. Han ser nätt ut. Ja, kolla det här. Det här är nätt i fysik. Hade han haft exakt samma size som han har här, men han också hade varit grynig, alltså han hade haft mer ådror, han hade varit gnarlig, han hade haft tunnare hud, då kanske han inte hade varit nätig, för att då har han liksom sizen och hårdheten samtidigt. Just nu har han kanske lite mer size än vad en average nätig kan ha, men han är också mjuk, han är också slät. Jag tycker han ser... Never stop, forget it if I want it. Gotta make to myself a promise. Kolla, det där är nätig. Alltså om man säger visst här, just den här profilen som jag pausar på nu, han ser ut som en stoic unnatty. Men det är bara när fysiken vet för att nacken är pumpad och så vidare. Jag ska bara säga som det är. Om man kollar på honom och man bara, åh, det där är inte natty och han tar grejer och så vidare. Alltså jag ska bara säga som det är. Det är bara för att vissa människor är inte villiga att lägga in arbete som krävs för att bygga den fysiken han har. Jag kan säga så här att jag hade, innan jag någonsin rörde någonting för länge sedan, så hade jag en fysik som jag själv i alla fall skulle säga är motsvarande. Så att fully attainable med god marginal. Detta är en bra kille, lyssna på honom. Han är smart också, allting han säger i videon. Det han har sagt i bilen och det han har sagt så här. Han har ändå förståelse kring träningen, han har brains och han är nätig. Jag tycker att detta är en bra kille att titta på, att hämta inspiration från. Baserat på det jag vet, jag menar, det här är det första jag ser av honom. Det är värt att nämna också. Jag menar, jag vet inte vad han är för någon jävla skit liksom i övrigt, men baserat på detta så har ni svaret där. Rätt bra, rätt bra. Hyfsat connected med ryggen. That's up 10 though. That's a 7 with 10 more pounds. I remember these stacks from the commercial gyms that I would go to. I remember starting off with like 35 on a curl. Now I'm gonna do, I think I'm at 70, 72. You remember the weight, like subconsciously. You'll be doing a pullover and you're like, damn, I remember when I started. It's cool to look back. Yeah, for real. I quit looking back a lot when I was trying to do too much. When I was doing like the 6 days of training and shit. I'm only able to look back now because I'm actually getting stronger. It's not like you don't make progress. It's just a lot fucking slower than if you actually rest and try to get stronger at you. I'm pretty much keeping the rep scheme at the same for every movement just because anything over 8 is pretty fucking fatiguing, especially on a hack squat. Like Han skulle sagt, in my experience everything over 8 is pretty fatiguing. För att det han säger är inte objektivt sant för alla, och en stor del är hur man lyfter vikten. Så att säga att allting över 8 är mer fatiguing, det är inte sant. Det är kanske sant för honom i hans erfarenhet med hur han lyfter vikten, men det är inte objektivt sant. Imagine 5 reps to failure to 9-10 reps of failure. Fucking dry heaving, chest burning, you taste blood and shit. Like I'm just trying to get the failure and like till I can't and then trying to get stronger. I might do a little bit more reps on something like a bicep curl. Like a 5 rep side lateral would probably be hard, but maybe not as hard as in the locked one, like that I carry in, like locked in. Maybe then I could do like a 5-8 rep, but if it was like a free weight, I'd probably do like 6-10 reps type shoot. Nu förstår jag varför folk tror att han inte är nätig. Kolla, så fort han fick lite spänning i armen och han fick sin vinkel, så kolla så saftig han ser ut. Hade han sett ut så här, men det hade varit hårt överallt. Alltså han hade haft djupa separationer här vid axeln, mellan axeln och armen. Och han hade haft mer så här. Ni ser de här lilla detaljerna som finns här på frontdelten. Ifall han hade haft motsvarigheten över hela delten och triceps och biceps och han hade sett ut så här, då hade det varit lite suspekt faktiskt. Ska jag vara ärlig och säga. Men det här, det bygger liksom på att han har lite extra massa på armen. Han är i off-season, han är mjuk. Och han klämmer in armen mot kroppen, vilket smetar ut armen som gör så att den ser större ut. Så att det här är en illusion, väldigt mycket en illusion. Och dessutom baserat på det vi har sett hittills så tror jag att armarna faktiskt är en genetisk styrka för honom. För han har inte samma tjocklek över bröstet som han har över armarna till exempel.
Kolla, här ser man, okej, kolla. Han har tricepsgenetiken, först och främst. Alltså, vissa har vad jag kallar för tricepsgenetiken, och det är den här köttiga jävla tricepsen här. Han har bra triceps, eller hur? Bara säger som det är. Och det, eftersom att tricepsen är 2/3 av armen, så spelar tricepsen jävligt mycket roll i huruvida man ser stor eller liten ut. Så att om man har stora triceps, först och främst, om man har stora armar, så ser man stor ut i allmänhet, för att armen är det första folk lägger märke till. Och dessutom, om tricepsen är den största delen av armen, då är det förmodligen den delen som gör mest roll i om man ser nät ut eller inte. Och jag skulle säga så här, det här är, jag tycker han ser nät ut fortfarande, för att han är så pass slät. Så jag säger inte att personer som tar grejer alltid är hårda. Men det jag säger är att om han definierar sig och han har exakt samma massa, men det är hårt, då tror jag att det kanske kan finnas lite sås involverat. Men baserat på detta, ja. Kolla, där har vi sanningen. Ser ni hur mycket vinklar där? Ja, det är så mycket vinklar. Kolla, vänta, vänta, kolla här. Ah, jag missade precis. Kolla, han är inte stor. Han är mjuk, han har sina vinklar. Han har sina vinklar, och det är en illusion liksom. Han har en bra fysik, 100% creds. Men det här är fullständigt attainable för Nattis. Jag skulle säga att han ligger i topp. Alltså, om man ser liksom en normal fördelningskurva med genetik, vilka kan uppnå detta och vilka kan inte uppnå detta? Jag skulle säga att om man är över 66%, alltså att om man är i topp, övre tredjedelen genetiskt, så tror jag att man kan uppnå detta. Självklart inte ser ut exakt som honom, för vi alla är olika genetiskt, alla har olika fysik genetiskt. Men en motsvarighet, du kanske har större ben men mindre armar, eller du kanske har en fetare rygg men inte lika mycket axlar eller någonting, eller hur? Det får man alltid ta hänsyn till. Men generellt sett så skulle jag säga att det här är attainable. Skulle jag satsa, lägga pengar på om han är nätig eller inte, då skulle jag ha lagt mina pengar på att han är nätig. Kan det ändå att han slänger in lite grann, lite här och där, lite sarms, lite ligandrol för att få lite extra fyllighet. Absolut, det kan ändå att han gör det. Men det betyder inte att han behöver inte göra det, om vi säger så. Det kan ändå att han gör det, det kan ändå att han inte gör det. Jag skulle säga att jag tror att det är 70% sannolikhet att han är nätig och 30% sannolikhet att han tar grejer. Armarna. Ja, jag skulle säga att that's it alltså. Vi behöver inte se mer av honom, utan jag tycker att vi har fått en tydlig bild här. Jag tror att han är nätig, jag tror att det är 70% sannolikhet att han är nätig. Han är generellt sett rätt så smart, han vet vad han snackar om, han förstår träning och så vidare. Så jag tycker att han är definitivt någon som man kan följa om man tycker att man får en bra vibb av honom. Och man kan faktiskt lyssna på det han säger, för att han verkar ha lite grann bakom pannbenet. Och jag tror att han är nätt i alla fall. Jag hoppas att du gillade videon. Tumma upp videon ifall du gillade videon. Och lägg en kommentar ifall du har någonting att säga. Särskilt ifall du tror att han tar lite sås. Förklara varför du tror att han tar sås i kommentarsfältet. Så syns vi nästa efter att du prenumererar på kanalen. Ha det fint. I'm out.